blöt i kanten. Ja, men fan inte blöt nu tiden. Ja, vi har olika anledningar. Ja, jag är Du inte... är väl antingen nyknullad eller kåt och jag har din unges kräk i hela mitt kön. Alltså förlåt mig. Kåt. Jag har inte... vet du vad? Kåt var väldigt länge sedan nu känner jag. Det ska jag vara ärlig och säga. Det är faktiskt något jag skulle vilja diskutera. Jaha, oj. Jaha, min kåthet. Ja, Hur ofta vi ligger. Jo, alltså, tack det för vet vi frågan. allt om. Nej, det tror jag inte vet längre. Nej, okej. Vi har bytt sovrum. Ja, du berättade senast igår om, vill jag bara säga, när ni knullade. Nu Ja, till mig och Alex på lunchen. Aha. Har du glömt bort det? Ni Jag tror att frågade. minst en gång när vi ses så talar de för mig hur ni har Ni legat. frågade. Nej. Jo. Klara tror att allt handlar om henne, så hon tror att folk ställer frågor, men sen så börjar hon bara prata om sig själv. Vad gör du egentligen här? Du undrar, verkar min dotter också undra. Vad gör du här? Igår passade din dotter 4 timmar, hon sov 2,5. Alltså manshaming! Va? Det var ingen omsorg. Det var att jag var en bra vän som ställde upp. Ja, den här videon ska handla om hur bra Humlan är och hur dålig Klara är uppenbarligen. Ska vi börja om? Det där ljudet är tajligt. Kan hon sätta en propp på den ungen? Hej älskling! Hon kanske ska vara med. Sitta här. Ja, ärligt talat så kommer jag snart ta upp henne här. Hon ligger i sitt babygym här nu och tycker det är jättekul. Hon ligger och snackar med kompisarna. Och kompisarna är ett moln, en sol, en stjärna och en regnbåge. Men vi börjar om. Välkommen till en ny jävla video. Idag är det då tänkt att vi ska göra en mukbang tillsammans med Trumvirvel. Bumblebee! Ja. Äntligen, det här är första gången vi gör det. Men va? Det är ju mukbang nu. Ja. Det är min mat. Mukbang så blir det. Vi har aldrig, jag svär på vår vänskap. Alltså hon har tjatat. Och den stora dagen är här nu. Ja, tänk att det tog 5 år av vår vänskap. Ja, men. Inte visste Att väl bjuda jag. in till en mukbang. Ja, men hur stort känns det inte det här? Jättestort. Mm. Fantastiskt faktiskt. Att få liksom ha en riktig del med. Mm. Förstår du? Att vara en gäst och inte bara vara... Biroll liksom. Ja, exakt. Huvudroll vill du vara. Mm. Men du har kvalat in här nu ibland. Ja, det är Förstår du? Det var en tuff match för dig, men här är du. Förstår du? Som hon har kämpat. Ja, jo tack. Men idag ska vi faktiskt inte prata om mig och om. Vi ska inte prata om vårt sexliv, men får jag fråga er, hur är ert sexliv? Men det är faktiskt väldigt bra just nu. Utan barn? Utan barn? Ja. Jo, men det är väl bra. Tills man skaffar barn, tänker jag, eller? Hej igen, Ivy. Alltså idag tänkte vi prata lite om dagens jävla trender. Exakt så. Dagens jävla trender. Du och jag börjar bli gamla. Jo. Jag börjar se lite så här rynkor som på dig. Alltså den här videon, det går bara ut på att dissa mig. Tryck ner en kvinna som den ligger ner. Ja. Jag ser rynkor på dig med, vill jag bara säga. Vi är lika gamla. Jo tack. Fy fan vad hemskt det är. Men jag tror att det här med trender är nästan värre för dig, för du har ju ingen trend. Nej. Som sagt, först är det jag som kapar henne, sen kapar hon tillbaka. Det är Ja. så vår vänskap ser ut. Ja, vi dissar varandra. Så ni som inte har förstått det so far, det är på skämt. Vi tycker om varandra egentligen. Ja, och det är en liten roasting på en bra nivå. Ja. Så är det ju. Precis så. Ja, nej, men jag skulle nog säga att till skillnad från dig så har jag ingen trend. Jag hänger nog kvar i det som... Ja, du är lite 2015 kommer knacka på och vill ha tillbaka sina kläder. Ja, men det är lite. Ja, 2015. Jag kan Så sträcka mig jag till kommer klara Ströja 2017. här. Nej, älskar. Jag kan sträcka mig till 2017. Men du kan ju vara lite såhär, ibland när du kommer så tänker jag ibland såhär. Jag har också en sån här 2016. Ja, men Förstår jag du? är liksom, det är inte min grej. Nej, jag fattar. Nej. Sen tycker du att det är kul att vara fin. Men fin och trender för mig, det är inte en garanti. Nej, det håller jag med. Ja. För vet du vad jag hatar? Nej. Det är de här jävla trenderna. När folk är så jävla trendiga och man ska vara så jävla ball. Man bara, det ser för jävligt ut. Alltså inte nog med det. Förutom att det är för jävligt så ser det också jävligt oskönt ut. Nej men ta bara typ de här Ellegalan och de här. Det blir såhär, visst som går dit och blir såhär. Va? Så blir jag blir upprörd blir jag. Varför har du slängt på det ett stort lakan och sen sprayat massa på det? Och sen gör vi lite revor med knivar på det. Ja, men det är Och sen exakt sätter vi ett det. bälte i midjan. Det är som om man går på Halloween.
Vi gör typ spikar i håret. Gör Det är som en man vill säga. utklädningsfest, eller vad heter det? Och så Kostymfest. blir det typ där, så öppnar man tidningen dagen efter Ellegalan och bara årets bäst klädda. Och så är det en bild på en sån person. Eller typ är det inte någon som har gått så här, någon köttbit eller någonting på någon. Ja. Eller ute till katt eller vad var det nu? Jag tycker det är jättekonstigt. Sen tycker jag det är jättebra att folk vågar vara sig själva och allting. Men just det här när trender blir lite... Fast det där måste vi skilja på. Det är skillnad på att någon sticker ut och vågar vara sig själv, alltså vara egen och testa något annat. Än att bara ha på sig... Ge fan i mina nachochips! Det här. Ja. Än att sätta på sig något bara för att det är en trend. Fast egentligen så kan alla hålla med om att det är skitfult. Jo, fast lakanet med hålet är inte en trend. Då vill du bara vara så här. Då blir det bara en stil som blir så här. Ni vet när jag typ inte kommer framåt, men ni vet när man känner så här. Det här är bara konstigt. Vart var det här snyggt? Ja, någonstans? exakt, det är det jag menar när alla kan hålla med om att det är ju inte snyggt. Men det är trend så vi har på Och så blir det jävligt ballt bara för att det är så här. Kolla hon har ett lakan på sig, fy fan vad nice. Du vet så. Ja, nu ska jag också ha det typ. Ja. Och jag ska vara ärlig och säga så här. Jag är inte heller en sån som är så här. Oh my god, det är trendigt så jag tar på mig det. Utan jag vill också samtidigt ha någonting som jag tycker är fint. Ja, men det tycker jag. Vi kommer gå igenom vissa trender nu som jag aldrig hade satt på mig. Hur trendigt det än må vara så är jag så här. Det här är så jävla fult. Alltså nej. Men låt oss börja med trenderna. Och låt mig inleda det med det här ljudet. Exakt så. Gör det. Skål och nu sätter vi igång. Skål för fan. Okej, men vi tar det här första, kanske mest liksom obvious trenden som har kommit liksom tidigt i år. Eller fan, det var nog längre sedan, typ 2 år sedan, jag vet inte. Låga byxor. Jag vill dock säga, jag tycker det är skitsnyggt, jag måste erkänna. Ja. Jag tycker att det är jättesnyggt. Nej, jag vet fan inte alltså. Ja, jag tycker det är jättesnyggt. Alltså jag tror att jag börjar komma över på den här liksom gammelgränsen när jag känner så här. 2015. Nej. Alltså för det första drar det mig tillbaka till vad? 90-talet? 2000-talet. Ja. När var låga byxor inne? När vi var små. Britney Spears. Ja, exakt. Då fanns det en alltså alla ni som bodde i Stockholm, ni borde känna till den butiken, men då fanns det en butik som hette Skala. Som hade, du bodde ju inte i Stockholm, Nej. du vet ju inte om. Men ni som tittar och bor i Stockholm, ni vet säkert. Den låg inne typ i Hötorget. Och när man kom in där, då hängde det bara rader. De var ju låga i midjan. Och så var de riktigt jävla utsvängda. Och sen hade de en tvätt på mig som ett vitt streck så här, framåt på rumpan. Åh fy fan. Utan fickor. Eller så skulle det se ut som låtsasfickor. Alltså på rumpan och i fram. Och då, det älskade jag. Jag levde ju dem på den tiden. Men nu när det kom tillbaka så kände jag så här. Men om jag sätter mig på med de här låga, då kommer jag ju visa hela fiffin. Det hänger inte jag med på. Men så låga behöver de inte vara. Fast de är väldigt låga. Sen vill jag dock säga, när man väl har fått barn och sånt där, jag vet inte. Jag vet inte hur skärmen skulle vara i de här låga byxorna. Nej, men och det är skillnad på, vi har gått från jättehöga till typ hänga på höfterna låga. Men nu snackar vi ju låga. Och det är låga som är inne nu. Så det är den låga jag pratar om. De här som du har där de hänger på höften, det tycker jag är snyggt. Det tycker jag är skitsnyggt. Men inte de här fiffig-låga. De vet inte jag har inte sett dem. Jo. I alla fall, låga byxor, den trenden, jag diggar den. Jag vill säga det, jag diggar den. Ja, jag har svårt att se mig kvar gå tillbaka dit. Men man ska aldrig säga aldrig. Nej, men den har inte varit trendig nu i 2 år, så har du inte gått dit än så tror jag inte du kommer komma dit. Nej, Nej. jag är helt med dig. Vi går vidare till trend nummer 2. De här fula ballerinaskorna. Alltså de är så fucking fula. Ballerinaskor, redan där, jag tycker det är jättefult. Och då ska ni dessutom skära upp den lite grann för att dela upp Men alltså, tårna det ser ut i som en 2 olika kameltå. familjer. Nej! Absolut nej, absolut inte. Det här är känner en jag. trend jag inte har sett. Jaha, nej det är Förrän trendigt. nu. Ja, det är trendigt. Att se att de har skurit som i 2. Det ser ut som en kameltå. Nej, att tårna skiljer sig. Ja, inte det alls ser ut snabbt. som en kameltå. Det är ju någonting som är fel. Det sitter fel. Ja, det Det är var jättefult. faktiskt riktigt Vet du vad, jag kan typ fula. inte ens prata om det. Jag blir typ upprörd bara att prata om det. Ja, de är verkligen jättefula. Jag håller helt med. Nej, alltså bye bye. Ballerina overall om jag får säga det själv. Det känns också så här riktigt som när man var liten. Då står man ju runt i ballerina. Det känns inte som något man hade haft idag, eller? Töntskor. Förlåt mig, men det är en töntskor. Och Jag vill också slänga in en till trend med ballerina. Det är att det nu även är trendigt att ha strumpor i sina ballerinaskor. Nej, säger jag då. Nej. Jag känner bara nej. Inga jävla strumpor i ballerinaskorna. Nej, det känns jävligt fult. Alltså, free the feet. Så känner jag. Nej, men så känner jag faktiskt i den trenden. Alltså då tycker jag nästan att strumpor i tofflor är snyggare. Alltså, Ja, men det är ju också trendigt och det är snyggt. Ja, det är ju snyggt. Men det känns konstigt att sätta en strumpa i en ballerina. Det hänger inte ihop.
Nej. Strumpan i tofflan känns lite coolt. Strumpan i ballerinan, nej, not a good match. Alltså varje gång strumpan kommer in den där ballerina så gör ju han såhär nej, nej. Och han bara känner att han blir tvingad ner, förstår du? Ja, nej, den trenden fattar Nej. jag faktiskt inte. Släng den. Släng den. Taxklackar. Ja, nej. Men fan, du klagade på mig häromdagen när jag hade några skor. Du sa det såhär, gud det ser ut som du har klackskor från bla bla. Men det var också ett par klackar under 2015 igen. Det var inte att de var låga, det var att det var fruktansvärda klackar. De var jättefina, Alltså, det enda var att de hade ett band. Ja, de var så fula. Alltså jag satt på soffan med John och bara, vad är det här? Och så skrev jag till Humlan, jag bara, vad är det här Humlan? Hon bara, jag vet. Du skrev typ jättefin men du ser ut som en tant. Eller någonting. Du är jättefin men det du har på dig ser ut som en tant. Man bara. Och du bara, vad är skorna ifrån? Du sa typ det. Du bara, är vi tillbaka på 2005? Du sa det något. Jag bara, tack. Nej, de var fruktansvärda. Ja, okej. Men Ja, taxklacken då? Det är alltså den här låga. Jättelåga. Passar jättebra för mig som är dålig på, eller som hatar att gå i klackar. Men skitfula. Jättebra, jag gillar inte dem. Det känns väldigt tantigt. Förlåt. För mig är det så här, när jag slår klackar, man har ont och man vill få längre ben. Det är varför jag vill ha klackar, typ i vissa looks. Ja, liksom. Exakt. Man kommer upp lite, man får snygg hållning. Exakt. Varför Men ska jag på jävla... om jag då liksom tappar hela den grejen, då blir jag så här, men då tar jag väl sneakers. Ja, 100%. Nej, släng den trenden också. Ja, den känns väldigt konstig. Faktiskt. Rosett i håret. Ja, Det är ju trendigt nu. ja okej. Det är som sagt, det hänger inte riktigt med på de här trenderna. Nej, och det här är för mig lite så här liten flicka typ. Jag hade kunnat göra det här till Ivy som ska gå till förskolan typ. Då är det så här, jag är så en liten rosett i håret, vad gulligt. Alltså en vuxen kvinna som då går och jobbar, som ansvarar över ett barn. Som ansvarar över... Men tänk mig då, jag ska då lämna Ivy på jobbet och känna att jag är mamma. Och så har jag den här rosetten, då känner jag så här, nej. Du känner att rosetten gör att man tvivlar på dig? Nej, skit i det. Men rosetten känns som att jag är 10 år. Men det håller med, det känns som någonting man hade förr i tiden när man hade typ, där har man skoluniform. Har man inte det? Jo, så har man lite sett så. på typ skoluniform. Men Det är Britney Spears. jag vill också säga så här. Jag kanske ändå är en sån som skulle kunna ha det till en look. Alltså vet du, jag satt och tänkte vad ska jag säga det? Så bara, fast det känns som att du är den personen som typ hade kunnat bara, jag gillar det här. Det var fint. Nej så här. Det är verkligen inte jag. Det är så inte jag. Det är Nej. lite för töntig för att vara jag om jag ska vara ärlig. Ja, men du hade kunnat göra det till en look. Om jag har en viss typ av klänning och det är midsommar och jag vill göra något gulligt med håret, då hade jag kanske kunnat göra det. Men jag hade ju skämts. För jag hade vetat vad som hände bakom min rygg. Förstår du? Jag hade ju känt hela tiden bara såhär, nej kolla på mig framför. Ja, nej, jag håller med. Det känns lite för flickigt typ för vuxna. Men det kan vara fint på en bild typ. Ja. Fy fan vilken tönt. Fy fan vilken tönt. Ja, vi går vidare. Det här är en sån här grej som jag vet är jättetrendig, men jag kommer inte förstå den. Det är de här tunna jävla halsdukssjalarna. Alltså jag kan tycka att det är skitfint att ha som en så här typ till en look, typ så här en sjal runt halsen som man knyter lite så, men när det blir en halsduk av det, då har du ingen funktion. då har ju ingen funktion. Och för mig är det här en halsduk som ser ut som, ni vet, en korv. Och så tänker ni skinnet på korven, men man har inte fyllt korven än med kött, utan det är bara skinnet. Gud vad äckligt. Så är det för mig. Att så här, den är inte fylld med kött. Nej. Förstår du? Det bara är ju ett bara tomt för syns skull och inte för funktion. Ja, och jag gillar ju funktion. Speciellt när det kommer till halsduk. Ja, det känns verkligen som något som borde liksom värma i så fall. Det blir två kärringar som sitter och pratar. Ja, vi är absolut vår tjej. Jag känner verkligen nu säger de här, känner jag så här, ja. Vi ska nog inte uttala oss om namn. Nej. Det är ju vi som inte har koll, jag fattar ju det. Det är ju inte dem, det är vi. Ja, det är vi. Det är du. Jag, men också du. Det är vi Nona, som inte har koll. Skillnaden är att du hakar på vissa trender. Det gör ju typ inte jag. Nej. Jag hänger ju kvar på 2000. Jag vet. Eller vad det var. Och jag vägrar bli en mamma som helt tappar min stil. Fast det pratade vi om igår, det kommer du aldrig göra. Ja, du jag är vet en cool det. morsa. Ja, det är det. Jag är jävligt cool. Du är jävligt cool. Alltså om vi gick, som igår när vi gick på stan. Då var det jag som var ut som morsa med barnvagnen och Ivy. Du såg ut som typ min coola tonåring som gick bakom mig. Nej, jag vill ändå inte vara tonåring. Nej, men- Då kan jag lite grann köra rosetten också. Nej, för det är barn. Just det. Då är det liksom förskole. Ja, sant. Så du är ändå cool. Du är liksom snygg. Du är cool. Yeah, du vet så här liksom. Vi går vidare. Ni vet Blair i Gossip Girl. Den så här old money stilen. Kan du Lite förstå vad såhär jag menar? kavaj, lite typ skjorta, kjol. Är inte det lite om man, eller? Ja, typ så här tweed-set. Typ som det Ja, här. men precis. Exakt. Jag slänger in en bild här så får ni se. Det är liksom en stil som kan vara väldigt trendig. Men är det inne nu?
Tydligen. Mm. Vad säger vi där? Nej men det är ju som sagt ingenting jag lyssnar på mig. Jag kan nog dock tycka det är fint. Mm. Det känns som att Jossa hade varit en person som hade varit snyggare. Exakt så. Hon hade kunnat klä upp det, 100%, eller har säkert gjort det. Jag kan tycka att den här stilen kan vara jättefin på rätt person. Hade jag satt på mig det här, då hade du sagt, hur mår du? Förstår Fast du? vet du vad det roliga med dig är? Att du kan typ klä upp sånt här också. Nej, Humlan. Jo. Nej. Kan vi ta tillbaks tiden när vi stod i ditt vardagsrum i Årsta och vi skulle packa inför en resa. Och så packade vi en massa så här gulliga sätt, vet du nu var inne i din gulliga brud. Som sagt, trender eller vad man nu ska kalla det. Vad som är inne och Klara bara, men det här är fint. Det var dock inte verkligen du, men du var ju väldigt gullig i dem. Ja. Och du bara, jo men hon har testat. Jag bara, nej alltså jag svär på gud att jag är inte. Det var lite bulanger på armarna. Lite. Det var något så här puffigt, det var puffig kjol och så var det liksom en toppers. Jag bara, Humlan du kommer vara jättefin i det här. Och hon bara, nej jag passar inte i sånt här. Sätter på mig det här. Jag dör av Alltså garv. du ligger vikt på golvet och bara, jag förstår vad du menar, du var inte söt det här. Men alltså du är ju en sån som klär upp de här grejerna fast det inte är du. Ja men grejen är, ja fast det passar ju inte mig heller ibland. Men jag vill bara gå tillbaka till det här att de här tweedsätten tycker jag kan vara skitfina. Men det är så inte jag. Nej det är verkligen inte jag. Det Alltså, känns det är också så lite inte. kantigt. Det var det jag skulle komma till. Alltså, jag tycker inte de är fula, men det är också lite kärvigt. Ja, det känns som att de passar upp med Taxklackarna och rosetterna i håret och hela den Exakt grejen. så. Ja, det är samma tjej. Vi är för cool. Ja, vi är så mycket coolare än det. Och de bara, åh nej. Men det är vi. Kom ner på Vet du vad? Ta ingen skit. Ta ingen skit. Stå upp för vem du är. Jag försöker. Men du fortsätter. Ah. Och trampa på någon som ligger ner. Ja, tänker det jag. var det. Det är ungefär som du gör mot mig. Ja. Att jag börjar bli gammal och så Men jag vidare. har ju lärt mig att man blir som man undgår. Och allt är mitt. Why, vi håller med. Precis som man. Ja. Vi har fått sällskap. Humlan, vi måste diskutera en till grej som är så jävla trendig just nu. Och så jävla ful. Ja. Jag slänger in en bild. De här tofflorna. Ja, nej. Alltså snälla, jag har verkligen undrat. Jag har tänkt så här, vad har jag missat? Alltså jag har tänkt så här, är det någon som har tagit fram sin typ mammas gamla tofflor eller så här, lånat morfars tofflor eller någonting. Men det är ju tydligen en trend. Jag ser dem överallt, de är skitfula. Ja, folk går ju typ ut på stan med dem. De är skitfula. Alltså, Och jag blir upprörd också när folk säger att de är snygga. nej men För det det är så är här- det ju inte. Nej, för först tänkte jag så här, du vet när jag såg en bild då tänkte jag så här, jaha, nej men hon måste bara gått hemifrån Ja, med tofflor. exakt. Hon hade på sig innetofflor Ja, och ut dem. exakt så. Och sen ser hon på nästa influencer och bara, jaha okej, ja hon råkar också gå ut med innetofflorna eller? Och sen ser de på en till och bara, nej men nu Men jag såg någon nu typ måste som det vara något. reste i det och bara... Ja, jag kan säga att det här är en trend som jag inte kommer förstå. Jag tycker att det är Nej. skitful. Då Alltså- skulle jag säga att jag är en Birkenstock-person. Men jag älskar att de säkert är pissköna. Men de är inte snygga. Nej, de är Kan vi inte mina allvar, alltså min mormor de hade de här. Ja, det känns som något som din mamma skulle kolla när hon går och drejer typ. Ja, Alltså verkligen så. men inte som en fashion-sko. Nej, och gå på stan med. Nej. Jag vill ta upp en till grej. Mm. De här blommorna som dyker upp överallt. Ja. Det är blommor höger och vänster nu Humlan. Och det är blommor runt Ja halsen. men det är som att vi har gått tillbaka till back in the days. Vart har vi hamnat? Varför har man blommor på sig helt plötsligt? Jag vill dock säga så här, jag vill inte bara dissa den Humlan. Jag kan dock tycka att det är ganska fint också med de här blomhalsbanden. Du vet en blomma med en Ja tråd. fast då känns det som att någon har satt på mig ett koppel. Som att jag är en hund. Men det är lite porrigt. Sett. Det är lite porrigt. Hur blev ett hundkoppel porrigt? Nej. Nej, det där är nog inte... Återigen, det är lite för gulligt. Ja. Förstår du? Jag tror att jag gillar att vara mer liksom neutral. Fast den tycker jag man kan ha lite mer porrig än gulligt. Porr. Alltså jag ser inte Nej. porrigheten i Nej jag det. förstår. Du tänker såhär, ja. Eller vadå, jag fattar inte. Och jag bara, vad? Ja, ta av dig skiten. Alltså det är typ som att jag då skulle komma hem så här till min pojkvän. Nej. Och bara så här, jo men det här är väl lite fint eller? Ja, nu är det inte riktiga blommor som är trendiga utan det är typ en vit utan något annat på. Bara en Men vit. varför? Typ blommor. Jag förstår Jag inte. frågar inte mig varför. Okej, och när skulle du använda den här då? När du överraskar John hemma i sängen? Nej, men det hade jag kunnat ha. En blomma så här tight och ett band liksom. Alltså, Jag kan tycka att det är jättefint. jätterandom. Jag har Men vet du svårt att se vad? det. Vi släpper det bara. Ja. Herregud. Vi är faktiskt klara undan du och jag. Men en till grej som också skrämmer mig. Det är ju att det även börjar bli trendigt när det kommer till kroppar. Ja. Alltså att kroppar blir en trendgrej. Vilket är bara så fucked up det bara kan bli. Det vill jag faktiskt säga innan vi avslutar. Att så här, låt alla er känna att kroppar är en trendgrej. Ni ser ut som ni gör. Jag ser ut som jag gör. Humla ser ut som hon gör.
Och det finns inget trendigt i kroppar, utan ni är fina precis som ni är unika precis som ni är. Och sen hittar man en stil som ni känner att ni är bekväma i, som känner att ni passar i, och skit i allt annat som är. Ja, för det är en grej att liksom kläder går i trender. Det är någonting man kan köpa nytt, man kan slänga eller sälja eller liksom det går där. Men en kropp, så här, vi har ju bara en kropp. Vi har en kropp och det du finns kan fixa och göra om hur mycket du vill på den och liksom banta eller vad du nu gör. Men in the end of the day så här, ja, fast du har ju bara en kropp, den går inte att bytas ut. Ja, men och den ska inte hålla på att ändras med. Det är inget trendigt. Alltså, så här, förstå problematiken i att först ska det vara jättetrendigt med en jättestor rumpa, jättestora höfter, stora tuttar. Sen ska det plötsligt bli trendigt med en jätteliten rumpa, jättesmå höfter. Alltså man bara, det funkar inte så. Det funkar inte så. Alltså, vi växer ju på olika sätt eller vad man säger. Exakt. Så älska er själva, äg vad ni fucking har och hitta en stil som ni är bekväma i. Och då kommer ni vara skitsnygga vad ni än tar på er. Verkligen. Även och sätter i håret. Amen, så att säga. Amen faktiskt. Vet ni vad? Det här var allt från oss. Vi ses om några dagar igen. Glöm inte att jag älskar er. Och ja, vi ses bara om typ 2-3 dagar igen. Kom ihåg att prenumerera, kommentera, likea och dela. Följa Humla. Är det mig? Ja, men vi följer. Hej då!